Kan vi i framtiden få insekter att smaka gott genom att krydda med doft? I framtiden kommer vi att kunna använda doft ännu mer som en krydda för att förändra våra smakupplevelser. Det som är så spännande med luktsinnet är att vi kan känna igen otroligt många olika lukter, medan vi kan bara känna igen 5 olika smaker. Kombinationen av lukt och smak i en helhetsupplevelse utgör det som vi i allmänhet kallar för smak. Hej! Välkomna! De 5 grundsmakerna, sött, surt, salt, beskt och umami, är likadana för alla människor. Alla föds att gilla söt mat, medan hur man uppfattar dofter är inlärt och kan förändras. Det här är alltså vår luktbibliotek. Forskarna på KI kan nu dessutom visa att dofter aktiverar samma region i hjärnan som grundsmakerna. Tester med hjärnskanning visar att söta dofter ger samma reaktion som att smaka på något sött. Nu tänkte jag att vi kollar på hjärnregionerna hos dig som reagerar på lukt och smak. So today we'll be attaching these tubings to you. This tubing will deliver your smells. Each time that there's an odor that's being sent, it will combine here up into your nose. And we also have the tastes, and each time you get about 3 drops, and when you lie down, the taste will go straight on your tongue. I den här regionen ser vi att hjärnan aktiveras på samma sätt för doft och för smak. Och det kan förklara varför vissa dofter då utlösa en känsla av smak. Ibland kan det ju vara så att lukter framkallar smakupplevelser även om smaken inte finns med. Så som till exempel när man luktar kanelbullelukten. När man går förbi en bageri så kan man ju känna att det luktar söt. Och den här kopplingen mellan doften och den söta upplevelsen är alltså inte huggen i sten utan går att manipulera. Så nu tänkte jag att vi försöker att manipulera dina smakupplevelser genom att presentera några lukter som du aldrig luktat på förut. Vi har låtit vår reporter Björn testa om hans hjärna kan skapa en ny koppling genom att låta honom lukta på en helt okänd doft som han aldrig har luktat på förr och sen smaka på samma doft, nu blandad med en söt vätska. Här undersöker vi om Björn börjar tycka att den här okända doften känns mer behaglig eftersom han nu börjar uppfatta den som söt. Den smakade väldigt sött. Efter experimentet så kände jag stor skillnad. Så när jag doftade på samma doft efteråt så gillade jag den mycket mer. So we succeeded with the experiment. Yeah, congratulations. Thank you. Så nu uppfattar Björns hjärna alltså doften som söt, även utan den söta vätskan. När man lär sig en ny association mellan en lukt och en smak så visar studierna att det händer ganska snabbt. Att det räcker med sig ungefär 4 exponeringar. Det betyder också att man skulle kunna öka på luktämnen i maten och därmed öka känslan av sötma utan att behöva öka på sockern i maten. Man skulle kunna använda den här forskningen också för att underlätta omställningen till framtidsmat. Om man tänker till exempel på insektsprotein som många har svårt att vänja sig med, så skulle man kunna tillsätta luktämnen då som framkallar mer behagliga smakassociationer.